Meja havre för hand gjorde man alltid innan skördemaskinernas tid. Här prövar en grupp från hembygdsföreningen de gamla metoderna genom att meja havre med lie och att binda kärvar. Det är en arbetsam metod, men ger en fin social gemenskap och så får man havrekärvar att sälja på julmarknaden. Gruppen är samlad och Sven-Erik som är nästor visar hur man bryner sin lie. Den blev bra ändå. Kararna sätter igång med att pröva om deras liar biter bra. Det gäller att ha långa rörelser för att få en bra arbetsrytm och intensitet. Då och då behöver man bättra på äggen med hjälp av liestickan. Att binda kärvar är inte det enklaste. Katarina kämpar med att få till det rätt. Sven-Erik kommer med goda råd och visar hur man ska binda en kärve. Kärven måste hanteras försiktigt så att inte det löst sittande havrekornen faller av. Könsuppdelningen var tydlig. Kararna slog med lie och kvinnorna samlade ihop och band kärvar. Arbetet är påfrestande och det blir många svettiga skjortor och blusar. Och då är det skönt med en kaffepaus. Innan lien kom i bruk så var skäran det vanligaste verktyget. Det var då kvinnorna som hanterade skäran och männen som band kärva. Men lien har alltid varit ett manligt verktyg. När mejningen är klar ställs havrekärvan upp par om par. Det kallas att man travsätter eller gör en skyl. Det traditionella sättet är att ställa kärvarna utomhus i skylar och sedan lägga dem i stackar eller köra in dem på logen. Skylarna och stackarna skyddar rätt bra mot regn. Vattnet rinner av och torkar bort. Säden är utsatt för skadegörare såsom fåglar och gnagare. Och det är oftast mest praktiskt att ta in säden med en gång. På logen ska havren skiljas från halmen och det görs med hjälp av en slaga som består av tre delar. Skaftet som är förbundet med en ledrem till slagträdet. Det kallas att tröska. Man lägger ut en upplöst kärve på golvet och slår på den tills havren har lossat från stråna. När man har tröskat på ena sidan vänder man på den och tröskar på andra sidan. Halmen tas bort och man sopar upp havrekornen och kastar ut dem igen på golvet. För att få havren så ren och fri från agnar och växtdelar som möjligt. Detta upprepas flera gånger.